Vad sa du, Oliver? Vad sa du? Nu ska jag pricka på det. Bra grafisch. Det är på ett bygge. Du är försiktig hit. Vad gör du, Oliver? Jag äter. Vad äter du för något? Är det gott? Vad sa du? Jag var färdig. Jag var inte färdig. Thank you.